Hej, idag jag ska berätta om dålig miljö och jag ska berätta om röken från fabriken påverkar miljön. Vår miljö negativ suddjur till exempel att snö smälter och det blir mer vatten i haven och det blir mer avsvämningar och små öar försvinner. Miljögifter påverkar vår miljö negativt. Miljögifterna skadar organismernas uppgifter som kan ge skador hos individer och skador på musklerna, skador på nervsystemet, skador på ämnesomsättningen, skador på fotblandningsförmågan. Bilen som ställs ut i vår natur, det ligger åt kemikalier som olyckor, som oljor. Det skadar ekosystem och förstör för alla levande organismerna. Ånglok drivs med kol, det påverkar vår miljö negativt genom att det bildas koldioxid. Koldioxid bidrar till global uppvärmning. Miljön vanligt levnadssätt att vi tänker på att djur har det bra när de lever. Reaktmiljö vanligt, en del tycker det, en del tycker inte det. De som tycker att jakt är miljövänlig säger att djur som förökat sig kan skjutas eftersom det påverkar miljön negativt. Miljön negativt, de kan äta så att växtarter kan försvinna. Kanske en del tycker inte att djur ska skjutas, men de tänker inte. Inte ur ett miljöperspektiv, men om djuren får illa eller avsvämningar beror på att på fabriken sutslapp som till exempel sut som djur att snö smälter och det blir mer vatten i haven. Men det kan också vara så att de orkaner eller vulkaner bröt i haven och du djur att blir avsvämningar. Bilbränder är ett hot för i vår miljö. Det kommer efter gasar i luften, i vatten som man använder när bränderna släcks. Brändgaserna är tungmetaller och släcks i vatten. Tungmetaller och organiska ämnen de skadar hos människor och vår miljö. Vissa områden är miljöskyddade, då är det bra att låta bli att släcka bränderna eftersom vattnet leder ner efter i mark.